Man förmedlar en väldigt god känsla, man förmedlar ett stort engagemang i det som är utbildningen och också i det som är Sophiahemmet. Jag tror att det ni sticker ut handlar just om att ni har varit duktiga på att hålla en bra kvalitet och också en väldigt gott engagemang och god stämning här och leverera riktigt bra utbildning, och det är sånt som sprider sig. Det vittnade inte minst studenterna om som jag pratade med idag, att en av anledningarna till att de själva är här var för att de hade hört av andra att det här är det bra, här får man en bra utbildning, och att de själva också sa så till andra. Och det tror jag, ja, men det tror jag många skulle önska att fler sa. Söktrycket på Sophiahemmet är väldigt högt och har ökat. Vad tror du det beror på? Men det handlar väl helt enkelt om att man gör ett gott jobb som gör att det sprider sig att, bland de som är intresserade att utbilda sig inom de här områdena. Att här finns det bra utbildningar och bra möjligheter att inte bara utbildas utan numera också forska. Och det är någonting som man drar nytta av, och det är väl jättebra. Vad tar du med dig från Sophiahemmet? Framförallt ett väldigt brinnande engagemang för att bidra till bättre vårdutbildningar i Sverige. Och just den här starka och nära kopplingen när man nu också kan forskarutbilda. Att man har den här vill fortsätta att utvecklas också med forskningens hjälp, också utbildningarna. Så att, men det är jättespännande, det var kul.